17. Nå er dette en god vei. Ja, det er helt rett. Porsche er jo i verkligheten bare en tilplattad folkvagn. En bubbla som har blivit lite platt, va? Men många tycker om dem ändå. Luftkylda som de är. Men att ställa undan dem inför vintern, det är ju helt knäppt. Vintern är inget problem. Utan problemet, alla årstider, mest väsentligt vintertid, är ju den kemiska krigföringen som Trafikverket utsätter våra familjemedlemmar för. Den kemiska krigföringen, saltningen, det mest kriminella, ansvarslösa och utvecklingsstörda företeelse en civilisation kan utsätta sitt folkslag för. Fy för Trafikverket, den mest genomruttna skitinrättning världssamfundet kan uppvisa norr om ekvatorn efter Hitlers, Palmes eller Husseins bortgång. Lägg ner Trafikverket. Detta månatliga understödsobjekt i Borlänge. Stackars alla knäppisar i Dalarna.